Hej, Nim här. Sverige. Du gamla, du fria. Folkhemmet, folkbildningen. Lilla landet lagom, Mello och Vasaknäcke. Det är en otrolig resa Sverige gjort. Från svår fattigdom till världens mest jämlika land. Men vad hände sen? Vi har det väldigt bra här i Sverige. Men vi ser också att det är väldigt mycket som blir sämre. Vad är det som pågår runt omkring oss? Privatiseringar, avregleringar, klyftorna ökar, de jätterika blir ännu mer jätterika och de fattiga blir fler och fler. De blir fattigare och fattigare. Rädda Barnens rapport från 2021 visar att 196 000 barn lever i fattigdom i Sverige. 9,2% av alla våra barn. Det är alltså nästan var 10:e unge där ute som lever i total fattigdom. Hur sjukt är inte det? Och hur många familjer har det så tajt att minsta lilla förändring kan få dem att tippa över fattigdomsgränsen? Vad får det här för effekter på samhället? Vilka krafter utnyttjar det här? Vi är ansvariga för varandra. Vi är gemensamt ansvariga för alla dessa barn. Det är barnen och ungdomarna som ska fortsätta föra Sverige framåt. Hur ser framtiden ut för dem? Det är viktigt att komma ihåg var vi kommer ifrån. Att det en gång i tiden var så hemskt i Sverige att många flydde till andra länder. 1850 till 1920 emigrerade mellan 1,3 till 1,4 miljoner svenskar. De flydde från svält, förtryck och elände. Men sen vände vi det. Hur var det ens möjligt? Ja, vi vände det inte genom att privatisera, sänka skatter och bygga murar mellan varandra. Nej, vi organiserade oss i fackföreningar, tog hand om varandra, bar varandra genom svåra tider. Vi tog ut skatt. De som kunde betala mer fick lov att göra det. Vi var på botten och tog oss till toppen. Men det är över 40 år sedan som Sverige var världens mest jämlika land. Nu verkar mycket av det vara glömt. Det saknas riktning, visioner och drömmar. Och det är en svår tid vi lever i. Makten har återkoncentrerats till ett fåtal personer. LO tar regelbundet fram undersökningar på hur löneklyftorna ser ut. Ja, nu går det ungefär 80 städarlöner på en vd-lön. Är det rimligt? Nästan en majoritet av oss tar in nyheter via sociala medier. Är det fel? Ja, kanske inte. Men vi vet ju vad som lurar där ute. Konspirationsteorier, åsiktskorridorer, fakta- och kunskapsresistens. Man kan känna hopplöshet. Att det inte spelar någon roll. Att man bara blir sviken av politiken, av facket, av samhället. Det är förståeligt. Vi har mycket att ta igen tillsammans. Men det är just så vi måste göra det. Tillsammans. Varje resa börjar med ett steg. När, om inte nu? Vem, om inte vi? Var, om inte här? Vi måste fråga oss, vart är vi på väg? Arbetarrörelsen måste vara självkritisk. Politiken, facken, folkbildningen, vi måste veta var vi kommer ifrån. Och vi måste ha en tydlig riktning på vart vi ska. Vi behöver visioner. Alla visioner har börjat någonstans. Varför inte på en fikarast i en byggbarack? På ett nattskift i hemtjänsten eller på Ikeas lager? Tage Erlander var socialdemokratisk statsminister i 23 år mellan 1946 och 1969. Under den tiden utvecklades Sverige i rekordfart. Det finns en intervju där Erlander länge och väl resonerar kring socialdemokratins framgångar. Han är kanske lite okritisk, men efter ett tag funderar Erlander och säger:
Har du tänkt på hur märkligt det är? Att när den socialistiska agitationen började, då vände man sig inte till de rika och välbärgade och uppmanade dem att bygga ett bättre samhälle. Istället vände sig de socialistiska agitatorerna till de allra fattigaste och mest obildade. Till dem sa man: det är ni som ska förvandla Sverige. Nu när vi pratar om framtiden och vad som väntar finns en annan sak som inte kan lämnas osagd. Klimatet, klimatförändringarna. Vad spelar fackliga rättigheter för roll på en planet som riskerar att gå under? Forskarna har utlyst klimatnödläge. Vi måste minska våra utsläpp. Sverige måste ha netto noll utsläpp 2050. Vi ser redan effekterna av klimatförändringarna. Polarisarna smälter. 3/4 av alla arter riskerar att försvinna från jorden de närmsta århundradena. Torra och stekheta somrar. Skördarna slår fel, skogsbränder, vintrar som kastas fram och tillbaka mellan smällkyla och plusgrader. Vi pratade om barnen nyss. Vad ska vi lämna efter oss till dem? Vi i fackföreningsrörelsen organiserar otroligt många människor. Vi är en stark röst och vi måste använda den klart och tydligt. Vi har gjort det förut. Vi kan göra det igen. Vem om inte vi? När om inte nu? Var om inte här? Tack för ordet, kamrater.